vill stå hemma hos Erik, men så ringer han mig. Kan säga, ah, men det är öppet, eller jag duschar, eller yes, duschar du håret? Är det öppet där uppe då? Jag gör vårdet till Fredrik. Hej. Hej. Vi ska spela i Ronneby nu. Vi har packat in i bilen, det är fullsmockat där. Vi ska bege oss alldeles strax. Till Ica Maxi. Jo då, vi får se hur det går. Ja, jag hoppas att det helt okej. Går bra. Så vi är taggade. Taggade, ja. Taggade. Jajamän, och det är soligt ute med. Tror ni säkert att vi är på Ica Maxi i Ronneby? Men det är fel. Vi är på samma gamla Ica Quantum i Karlshamn faktiskt. Vi sitter här för att det blev ett ganska stort missförstånd borta i Ronneby. Det var egentligen på Möllan vi skulle varit i. Det är sånt som händer. Vi träffade en av våra följare på bloggen som bor i Ronneby. Det var mycket trevligt. Nu ska vi spela.